Hej, Kossa Sven från PSG Svenska landslaget här. Eftersom ni har läst min bok så vet ni att jag också har bott i Vimmerby. Hoppas att ni gillar boken och fortsätter läsa böcker även efter läsprojektet. Och även om det är roligt med både böcker och fotboll så är det viktigaste att vara en bra kompis mot alla i sin omgivning. Och jag vet att just nu så är det väldigt många flyktingar som kommer till min gamla hemstad. Så jag hoppas att ni barn hjälper dem att känna sig väldigt välkomna. Så jag hoppas allting är bra med er. Ha det så bra. Hej, hej!